Under lördagens match på hemmaplan mot tabelltrean Öjebyn hade Älvsbyn chans att säkra seriesegern och vidare avancemang till division 1. Och Älvsbyn visade tydligt vad de ville redan från start. Efter bara 4 minuters spel kunde Hanna Nyberg sätta bollen i mål efter ett välplacerat inlägg av Anna Sundberg. Öjebyn jagade, tog sig igenom men hade stora problem med avsluten. Istället var det Älvsbyn via spelande tränaren Sara Eliassons uppspel till löpstarka Anna Sundberg som säkert satte 2-0 efter 20 minuters spel. Och redan 5 minuter senare var det dags igen. Denna gång på hörna kämpade Stina Gran in 3-0 till Älvsbyn. Öjebyn hade stundtals mycket svårt att ta sig fram. Och med Helena Norbergs lyftning mot Älvsbyns raket Anna Sundberg var det dags för 4-0 i 28:e matchminuten. Och sen var det dags för Sara Eliasson att på en hörnretur näta in 5-0. Älvsbyn hade fortsatt högt tryck och genom Anna Berglunds diagonallöpning frigjordes lagkapten Johanna Björk som tryggt inkvarterade det 6:e målet i första halvlek. I andra halvlek fick Öjebyn en straff efter en nickduell. Och trots en fin första räddning av Älvsbyns andra målvakt Caroline Berell förvaltade Öjebyns Ann-Sofie Johansson straffen väl genom att trycka in bollen i mål. Öjebyn hade ett par fler besök vid Älvsbyns målområde, men det ville sig inte mer för dem idag. Och Älvsbyns trampande skapade ännu fler chanser. Närmast var Johanna Björk först med en hörna, studsandes på ribban. Och på ny hörna, och efter lite rörigt runt Öjebyns målvakt, vände Johanna Björk upp och med vänstern pressade bollen i vänstra stolpen. Fler mål blev det inte heller. Och i och med slutsignalen åkte guldhattarna fram. För så här långt är Älvsbyn utan en enda förlust på hela säsongen. Och redan klara seriesegrare med 3 omgångar kvar. Vi var ju grymt taggade. Jag tror alla verkligen förstod att det var en viktig match och att vi ville verkligen avgöra hemma också. Nu har vi borta nästa helg, så det hade ju inte alls varit lika kul. Så grymt taggade, och jag tyckte vi körde på redan från första minuten och sa att vi ska springa sönder dem, och det tyckte jag absolut vi gjorde. Kan du berätta lite grann om matchen och målen? Jag fick någon bra bollar på kanterna, och så jag utnyttjade min snabbhet. Och så första målet, då kom Johanna in fint, så då var det ju bara för henne att skjuta in den, om man säger. Ni har redan säkrat seriesegern. Hur tänker du om det? Helt fantastiskt roligt. 3 omgångar kvar och redan seriesegrar. Det är ju helt otroligt. Och ingen förlust än så länge också. Det är ju jättekul. Hur kommer det sig att ni inte har förlorat en match än? Ja, vad ska vi säga om det? Vi har fått ett grymt bra lag och sammanhållningen. Och ja, så att vi är ett riktigt bra lag med många spetsar.